Förra året så skrev Anna Wohls en av mina absolut favoritböcker det året, nämligen Alaska. Nu kommer det en ny bok från Anna Wohls, den heter Gips, eller När jag fixade hela världen på en dag. Ja, det låter ut som lite av en uppgift, och det är det också. Den här boken handlar om Felicia, eller Fitz. Och hon har precis fått reda på att hennes föräldrar tänker skilja sig. Och mamma och pappa har flyttat isär. Och nu är det första gången hon ska bo hos pappa tillsammans med lillesyrran Bente. Tyvärr så går det så illa att Bente, hon skadar sig ganska illa. Och alla måste åka in till sjukhuset för att Bente ska få behandling där. Det blir en lång dag på sjukhuset för hela familjen. Och medan de är där så träffar Felicia Adam. Som har fått en lillebrorsa som har fött väldigt, väldigt mycket för tidigt. Och som han tycker att föräldrarna är alldeles för uppmärksamma på och inte alls på honom. Och hon träffar också Primula som har fått en hjärtoperation. Och har varit borta från skolan så länge att hon nu är lite orolig för att hon faktiskt inte riktigt kommer ihåg hur man bara är. Och så träffar hon lite andra vuxna och barn. Och till slut så blir det så att hon känner att hon måste rädda hela situationen för typ alla, inklusive hon själv. För det är ju svårt det här med när mamma och pappa ska skilja sig och man är både arg, ledsen och besviken på en och samma gång. Frågan är om Felicia, hon lyckas rädda hela situationen och om hon får tillbaka sin tro på att kanske det här med att någon gång hitta kärleken ändå är värt det. Fast många skiljer sig. En bok om vardagsliv i bästa Anna Wohls stil med krydda av humor.